jag med kameran redo. Hej. Nej, jag shit, det fattar jag inte. Hej. Vilken snygging där inne. Ja. Wow. Hej. Nej, vad roligt att det blev samma dag. Nej, det tänkte jag vad det kommer inte bli det. Jag tänkte ja. Nej, men jag tänkte bara för de skulle ha barnvakt, för det, när han sa det igen, nu fattar jag kanske att de skulle ha barnvakt. Jag bara nej, eller ja, jo egentligen så, men Malena hemma, eller hon ska jobba kanske. Ja, det tänkte jag med, att hon skulle jobba. Vill du gifta dig med mig? Sicken, kolla vad du har där. Det är jag som lämnar hus. Ja, det är vi också. Det är vi också. Och så lämnar kassen med den där sista där kanske, eller jag tycker det är jättebra. Ska jag börja nu då? Ja. Vi tar dem översta. Alltså, kan det vara mamma? Nope. Emma. För jag bara, mamma har jag gett såna och Emma har nog fått såna av mig också, alltså mjukiskor. Jag tror det är mer detaljerat än så om du tittar på dem. Namn. Ska... Ah, Converse! Kan det vara Rebecca då? Nej. Vad svårt. Frågan är om hon ska öppna alla och sen portionera ut och gissa. Jaha, ska vi göra så? Så kan du får du en bild. Får du gissa? Millan kan samla papper i kassen. Du kan samla papperna i en kasse. Milla, den är där. Oj, en bajskorv. Det är ju jättesvårt. Vem vill ge mig minne och så? Tänk hon. Du associerar grejen till någon. Det är jättesvårt. Är det? Ja, för jag tänker ju... Ja, jag säger det så. Tänk så länge under tiden du öppnar då. Tänk liksom att när du ser grejen, om du tänker på en person när du ser grejen. Ja, jag gjorde det på den, men det var ju fel. Den är öppen, ser ju vad det är, ett litet halsband. Det kan ju vara något som betyder så du... Ja, jag kan tänka mig att han är så mjukis. Tänk om de skulle röra det. Det är till cyklar. Det är bara när man blir sådär tagen nu liksom. Vad fan, jag ser en flygsmäder. Ja, du ska ju titta. Vänner. Här, jag trodde det var en tom ram. Tänk om det. Det är skitsvårt. Kan detta vara Rebecca? Ja! För du rökar sådana cigg som jag snurrar hela tiden och gillar choklad. Yes! Kan det vara Bettan? För du gör alltid bort sådana. Älskar. Ja. Och detta då, kan det vara Maggan? Ja. Ja. Oh, ta den sista, man kan svara. Ja. Bajskorv. Ett bajsminne. Bajs, ja det är Emma. Va? Det trodde jag också. Kalle ja. Gledin säger mitt. Vänta, ta något annat om du tvekar. Är det där. Mamma då? Ja, alltså love you to the moon and back. Ja. Det var ju lite älskar man ju så jättemycket. Och så är det för getingar. Och jag brukar rädda dig från getingar. Ja. Och nu har du en smäll. Det är en jäkla smällare. Nu har du två till. Nu är det två att välja. Den lär man ju träffa getingen med i alla fall. Är det du? Jag tänkte på Hässleholm. Ja, va? Jag blev bajsnödig. Det kan det vara från dig då? Nej, då är dessa från dig. Ja. Då blir det ju Emma kvar. Mm, vet du varför? Nej, jag kan inte komma på. Du måste visa. Jag får... Ja, just det, nu kommer på cykelhjälm. Är det för te?
Alltså så här att vi pratar om att träffas. Jag kan inte komma på riktigt varför. Det är för att jag alltid går i såna här. Ja, det är för det, ja. Ja. Nej, jag pratar om detaljer. Ja. Du såg det var en sån rund på sidan. Tänkte om du tänkte konvers, konvers. Typ, ja. Jag tänkte på Rebecca för att jag vet att du ska ha det på bröllopet. Ja, men det var klokt. Det var väldigt klokt. Oh. Jag får alltid slänga om mina skor när jag har så jobbiga. Ja, nu när du säger det så tänker jag på det ju. Uff, ja. Miao. Komsi, komsi. Miao. Pontus, vi har varit och köpt en ny hund till dig. En mycket finare. Oj, vad lydig den är. Duktig vubbe. Nu ska vi åka lämna Millan. Nu vill jag sitta där. Nej, ät inte upp Vimlan. Vimlan. Vad? Här är alla fina damer. Åh, oh, vad vi leopard! Ja, nej! Det är dagen för Jannike! Ja! Kolla! Jag hade ingen aning, men det är dags för möhippa. Och det roliga var att min mamma skrev och frågade om vi ville komma på frukost. Och hon frågade aldrig om vi ville komma på frukost. Inte bara så där, det är oftast jag som frågar henne. Så att jag fattade ingenting. Och sen helt plötsligt dök de upp och tog Pontus. Så han är också iväg. Och jag fattar fortfarande ingenting. För att jag tänkte, då är det hans tur, det var inte jag. Men det var jag också. Så att nu är vi på väg någonstans, jag vet inte var. Det ska bli jätteroligt. Är du spänd? Ja, det ska bli jätteroligt. Jag har ingen aning om vad vi ska. Det är läskigt. Men kul. Jag måste ha kontroll i vanliga fall, så det är ovant att inte ha kontroll på någonting. Bara slappna av. Ja. Är ni taggade? Ja! Vad ska vi blanda med idag? Det blir tropisk. Tropisk. Och Jannike, hon har breeze och lime. Är det god? Det är kissepaus. Bruden. Vi tar där här. Ja. Ja, vi kan ta här där lättast att sitta på sanden. Fixar hon. Fram. Vad mer som vi sitter fram? Ja, har vi nästa rad? Nej, men ni kommer in här också. Ja. Men alltså, vi smakar. Jag måste skratta. Vi sitter på pyttetåget, heter det va? Ja. Jag vet inte var, fortfarande inte var vi ska, men... Kolla lilla fingret. Ja, lilla fingret. Lilla pillen. Ja. Men vi tittar på Moderaterna just nu. Oh! Chica, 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 maraca, maraca. Första destinationen nådd. Oh! Nu ska vi leta upp Margit. Ja. Nu kommer nog maten, tror jag. Det ser ut som där står och feta baguetter. Alltså jag gillar din klänning, Maggan. Nej, jag tycker det är hemskt. Nej, det är skitsnygg. Men vad är det för sadist att sätta en sån skåva? Men det är för man ska få lite booty. Det är skitsnyggt. Vi kommer spela upp lite låtar för dig. Ja. De låtarna ska du para ihop. En låt ska du para ihop med ett namn. Vem du tror, vems låt det är. Förlåt. Vi kursar Rebecca. Du är redan på G. Ja. Var så högt. Jag såg hon skulle inte visa. Det var ju mer lätt. Ska jag visa istället då? Ja. Är du redo på nästa? Det går nog direkt. Nej.
Ja. Lägga. Lägga bara puckar det som var. Åh. Shit. So free. Är det för enkelt? Ja. Men hon kan också. Det är så typiskt jag låter hos oss. Hallå? Du vill inte? Nej, det är länge. Där hann vi inte höra något på den. Jag hör bara Edelin. Måste man ha dem liggen och så? Nej, det funkar bara ihop. Det är bara så ni ser, okej. Okay. Ja. Jag har längt. Det var så alla rätt! Ja. Vad konstigt. Irish coffee, det har hon lärt mig dricka. Kanon. Det är gott. Ja, låt mig gå igenom. Det tycker jag du är helt rätt i. Oh, Hagen, du kan stanna när du går. Ja, vad fan, jag kunde döda dig. Ja, döda. Plats! Så läskiga uppdrag vi har. Bara jag som ska rida. Nej. Okej. Tar du den stora hästen? Du får välja. Pontus, kolla vilka läskiga uppdrag Jannik hon har idag. Han var din jävel. Woho! Var det för fort? Sakta nu. Ja, man får ha respekt kanske. Är den för slöa den är? Jag vet inte. Har du fått ditt uppdrag? Nej. Aj. Nej, aj. Så bra. Ja, vänta. Ta Emma där. Aj. Jag kan också ta en. Alla, det är spanking time nu. Aj, jag var skitdålig. Hur många är vi? 8 eller 7? Kör Leia. Skynda där Rebecka. Jävla tid det tar. Jag tycker att hon kan sjunga Drängarna om du vill bli min fru. Inte en riktlas. Nu får vi. Till din blivande man. Sitt eller stå eller ligg. Bara vad du känner för. Ligg jag med ett glas. Hej Pontus. Okej. Okay. Jag vet att du hade velat se mig här just nu. För att jag har sådana sexiga på mig. Du kan tyvärr inte. Eftersom att du är iväg på annat. Men jag älskar dig jättemycket. Jag trodde aldrig någonsin att vi skulle vara här idag. Men jag är jätteglad att vi har klarat att hålla ihop. Jag är jättetacksam att han har orkat med mig. Genom mina vredesutbrott. Och genom allting för jag har varit på. Och han ska vara jävligt tacksam att jag har orkat med han också. Vi är som gjorda föran. Och det kvittar vad som än händer så kommer du alltid att hålla ihop, oavsett vad. Jag älskar dig jättemycket. Wow! Är det bra? Nu
sitter vi allihopa i bilen och jag har varit på Hembygdsparken i Ängelholm. Och jag fick typ sjunga på scenen som ni såg och allt sånt här roligt. Och nu är vi på väg ner, jag vet inte var vi ska ju. Men de andra vet. Ska ni berätta vad vi ska? Nej, de tänker inte berätta vad vi ska. Så därför så tänker jag inte prata med heller. Fina leoparder allihopa. Hello! Fina som är jävla gott. Och nu dricker jag mojito. Mojito. Eller vem var det som sa att dricka med gräs? Tack för att jag kommer att må dåligt imorgon. Det hade jag inte räknat med. Varsågod. Ingen fara. Lite. Vi måste hitta laddare till kameran för att jag ser nu att den har väldigt dåligt batteri. Men vi har haft jätteroligt att spela baseball, heter det? Brännboll! Ja, vi ska gå in till stan och de har lite uppdrag till mig. Så det ska bli roligt att se vad det är för någonting. De sa att jag skulle doppa fötterna i fontänen, men du ser så att den är torr. Så att jag fick dansa istället. Hon dansar i fontänen! Nu ska vi gå in och äta på något som de har tänkt på väldigt bra. Helt enkelt. Kök och bar. Ja, ja nu så. Men du, vi filmar snut här nu när vi sitter. Ja, de kommer sitta och vänta. Vad heter den? Rosa Pantern dricker jag nu. Det är typ första gången jag får en sån drink ute. Var den god? Ja, den var jättegod. Var är vi? Helt enkelt. Ja. Är vi på? Kök och bar. Kök och bar. Stortorget. Helt enkelt. Med. Helt enkelt. Ja, men helt enkelt. Halva i alla fall. Tänk. Jag har inga naglar. Du ska ta halva. Nej, fan. Jella, kom igen. Var slut. Hon köpte den till sig själv. Kolla. Så ja. Den är god. Vad gör du, Rebecka? Hon sladdar. Hur ser det ut hos dig? Ja, men det är som vanligt när man är med Rebecka. Det är bara kladd. Så här ser det ut då. Fast i en jänkebil så syns det inte. Det bara känns. Det sitter i sätena. Ja. Men du vet ju att hon säger bara, du måste ha lock på. Ursäkta allihopa, mitt i maten. Jag ska köra lite allsång och det här var jätteroligt om ni vill hänga på. Ja!
det, jag kan inte. Jo då, kom igen. Jag filmar lite inlevelse. Jag ropar på honom. Jag ropar på honom. Man ska komma alla till. Vänd dig hit då! Vi ska sjunga! Den är bättre med Jannike än den där du hade i handen. Den är tjockare där. Den har varit i dagosrör. Den har varit på många ställen. I try to shut you up, but all I get is carried away, carried away. Tell you I've heard enough, but every time there's something to say, something to say. Help me. Har du någon hälsning till brudparet? Ska på oss i Annika. Ja, det gör vi alla. Och vi ska gå in på stan och ha skitroligt. Kolla här! En och annan! En och annan på Becka! Va? En och annan, det är Becka som ska filma. Vilket gäng! Det är helt galet! Kom och bil! Marielle, nu kör vi! En och annan! Du! Va?
Det har varit en jättebra dag och vi är jättetacksamma. Och nu ska vi iväg och ha ännu mer roligt för att vi har haft jätteroligt. De har fått mig att dricka mycket mer än vad jag brukar göra. Mycket, mycket mer. Vänta! Mojito! Mojito! Och lite rosévin. Fan, det är kamera, den funkar. Ja, den funkar. Den har hållit hela dagen. Ja, det är bra. Vad fan har du gjort med den? Vad hände med er kamera? Det tog slut. Jag har två miner i gick åt helvete. Ja. Vad är det för något? Det ser ju jättegott ut. Hej Kalle. Packade som satan. Det var rätt, men jag tog lite vatten. Jag var rätt. Jag var rätt så. Du ska få mycket vatten. Ja. Köp vatten till mig. Jag hörde att du hade känt på hans gomspalt. Han ja. På alla ställen? Ja. Man måste känna för att veta vilken man är man umgås med. Han har så stoppat fingrarna i allas hals. Utom sin egen. Nej, nu är det din tur. Nej, fan. Har du... Sköljer de med öl, de är inte så skitiga. Nej, de var goda. Hej då! Tja då! Hej då! Vad gjorde du på ett sätt? Hej då! Tack så mycket!